Yes, nu är det lite drygt en månad kvar till O-ringen och det börjar verkligen bli dags att fila in de sista förberedelserna. Vi har inte kört så jättemycket Nosten tidigare och därför tänkte jag att vi behöver verkligen... Man ska inte underskatta Nosten. Det är väldigt lätt, nu när vi har snackat så mycket Lunsen, att man tänker att Nosten ska bara gå förbi. Men Nosten är lurigt, så det gäller verkligen att orientera här. Och jag har Jakob med mig och vi ska snacka lite om mikrovägval här i Nosten. Ja, precis. Vi har en fin sträcka här, lite längre, en mellanlång sträcka där vi ska springa ett hyfsat rakt påvägval. Men här är det väldigt viktigt att hitta de små mikrovägvalen på vägen, få rätt stråk för att genomföra sträckan bra. Vilka är de viktiga stråken här då på den här sträckan? Ut mellan de här höjderna i mossen, sen upp på höjdpartiet här på mitten. Här kanske man spanar snarare i terrängen än på kartan vart man hittar de fina stråken. Se till att hålla oss höger om mossen. Och sen när vi går ner för den här höjdplatån då, så blir det lite mikrovägval. Jag tänker att jag kanske beslutar också lite beroende på hur det känns i terrängen. Om det ser det bra ut rakt på så går jag igenom de här branterna, punkthöjden, och där känns det lite bökigt så kanske jag studsar ut till vänster på de här 3 höjderna, och då får jag liksom en bra riktning in genom grönområdet. Får höjden i grönområdet och kommer upp rakt på höjden där. Det blir en lättare kontrolltagning. Alternativt att jag svänger ner höger lite och rundar grönområdet på högersidan med stigen, och då blir det här suddraget in mot kontrollen som också ger mig en ganska bra kontrolltagning, tänker jag. Känner du dig redo? Jag känner mig redo. Ja, men då drar jag hyfsat, jag vet inte, kanske. Du brukar springa ganska snabbt så. Ja, vi kör ett lagom tempo. Ja, lagom tempo, det är bra. Det låter fint det. Ja, men då kör vi. Ja. Klara, färdiga, kör! Ja, då lämnar vi stigen här nere nu och kliver upp mot punkthöjderna. Ska vi vika ner i sadeln här mot kontrollen. Lite runt. Här har vi punkthöjderna till vänster och brant där borta. Sen så ska vi ut ungefär samma riktning som vi kommer in här. Runda branten höger. Så ska vi bara ta oss ut. Har vi en brant till på vänstersidan här som vi kan spana efter. Ana den där nere till vänster. Då får vi kliva över de här höjderna. Sen vill jag ju komma ut så jag ser den där gulhöjden när jag går ner i mossen. Då kan jag ju få bra riktning genom mossen där sen. Här kommer stigen. Och vika lite vänster här. Få denna höjden och så ska vi ha gulhöjden till vänster. Ser jag där borta. Känns tryggt. Oh. Då har jag en bra riktning här nu ner mot de här höjderna. Jag vill komma in, passera mellan höjderna i mossen här nu. Lite trasslig terräng. Det har ju varit en fin vår här nu med låg undervegetation liksom och lättlöp, men nu börjar det växa upp lite här. Det blir lite tyngre att springa. Vi passerade precis en höjd på vänstersidan och en höjd på högersidan, och här har vi den stora på vänstersidan då. Jag har hittat ett fint stråk här. Ska vi försöka runda det här gröna så vi slipper ta oss igenom det.
hittar vi ett fint stråk också. Sen är det bara att kliva upp på höjden här. Håller bra riktning. Spanar uppåt. Var kan vi hitta de fina stråken här då? Här har vi höjden. Tar under den lite vänster. Det är fint löpstråk. Hoppla! Gick det? Jag snubblar på någonting. Eller jag fick någonting, foto på den sen när jag tog sats. Och då kickade jag rakt in i. Ja, det blir bra. Ja, jag tror jag är redo igen. Då kör vi igen. Trilla hör ju till också att det är lite brötig skog ibland. Men nu har vi kommit upp på höjden. Och nu vill jag sikta på de här gula höjderna till vänster. Innan man kommer fram till mossen. Och här känns det som vi kommer upp på en av dem. Och här, kolla framåt här nu. Nu viker vi in här och får dem direkt också. Kolla vad vackert. Ja, ska vi göra oss redo för att ta oss ner mot mossen här. Nu är vi ute på den gula. Kom kanske lite långt vänster här, men det blir bra för att fånga in mosskanten här. Få bekräftat det med stenen här framme. Då ligger vi på strecket. Och här är ju fint att springa. Det går ju, kan man ligga på hur fort man vill. Och så börjar vi närma oss den här lilla svåra delen nu då. Ner mot vägen och ån. Här har vi höjdpartiet till höger. Och sen ser jag, anar jag höjdpartiet till vänster här. Då ska vi vika ner i det här surdraget. Och så gäller det att se vad vi kan ta oss igenom här nu. Håller medvetet lite vänster här för att kunna studsa mot mina vita höjder. Här har vi höjden med punkter. Det ser inte så dumt ut när jag kanske kör igenom här. Ja, det gick ju fint att ta sig igenom. Då måste jag kompensera lite för det nu om jag ska hitta den där vita höjden. Då viker vi vänster här och så försöker ta oss över bäcken. Det är ju lätt om man är spänstig som jag. Så. Då har vi stigkröken här. Kommer vi ledas rakt in på höjden här. Och där har vi stenen. Perfekt. Då gäller det att ha god riktning upp mot höjden här nu. Och det här gröna var inte farligt. Titta. Vi ska passera en liten stig innan vi är uppe på toppen också. Och den kommer här. Perfekt. Och så upp på det högsta här framme. Sen ska vi kliva ner. Ner lite ner här och sen upp på nästa platå. Och då kan jag blicka åt sidorna. Jag tycker jag anar att det går liksom det här surdraget där borta. Och här kliver jag igen upp på en höjd här. Ja, där har vi surdraget. Nu är jag uppe på den långsmala höjden. Och så har jag höjd på höger sida och på vänster sida. Och där framme ska höjden med branten vara. Så jag rundar den lite höger. Och kliver ner förhoppningsvis på min sten som sitter. Var sitter den? Där sitter den. Boom! Ja, tycker du om det där, Simpa? Det var ju en tokspik. Det blev väl bra, eller? Ja. Jag är nöjd med genomförandet också. Jag tror inte vi har varit många millimeter från strecket någonstans egentligen. Känslan där bakom var bra.
Ja, det var lite knixigt att ta sig ut från kontrollen i början. Men det är lite upp och ner, lite brant där. Jag tror inte man kan hitta så mycket bättre stråk. Sen så kom vi ner mellan höjderna i mossen som planerat. Vi klev upp på höjden, fick det här gula stråket innan mossen. Och så fint stråk parallellt med, eller längs med mossen ner i sänkan. Och sen så blev det ju faktiskt rakt igenom där. Det var inte så bökigt som jag hade tänkt att det kanske skulle kunna vara. Just det, precis. Vek lite vänster för att få höjden i grönområdet där. Ja. Det var ju inte farligt grönområde, men det kanske var lite tätare på högersidan där ändå. Ja. Och sen så var det ju upp på höjden, fick ju den här bra liksom uppfångande stråket på högersidan och kunde se höjderna in mot kontrollen. Ja. Och så var det bara att vika ner här. Ja, och det gick ju superbra. Sammanfattningsvis då, vad är det man ska ta med sig när man ska leta efter mikrovägval eller stråken? Både på kartan och i verkligheten, vad är det man ska tänka på? Uppe på höjderna är alltid fint och i och med att det är 2,5 meter säker distans här är inga jättehöjder så att det är ofta värt att ta någon höjdkurva extra och bara komma upp på platåerna. Alltså det såg vi här när vi kom på slutet att det är lätt sprunget och man får en god överblick. Ja, och sen på slutet här, alltså grönt kan ju alltid vara bökigt men det var ju inte så farligt här nu. Det får man väl känna av lite också att märker man att det är liksom bökigt i grönområdena så får man ha en plan B. Liksom. Sådana här korta bitar som vi tog nu är ju inget problem att forcera det gröna. Och lyfta blicken och kika vart man ser öppningarna. Du gjorde ju det på ett ställe där. Precis. Ja, men innan när jag planerade sträckan så hade jag ju lite liksom, mikrovägval här på slutet. Att jag ser det för jobbigt ut, då viker jag ner vänster och tar höjderna. Men nu när jag kom ner där i sänkan så fattade jag det beslutet. Det ser ut som jag kom igenom här smidigt och det var ju... Det låg ju 2 branter och en punkthöjd och lite sten. Det ser ju ganska svårt ut på kartan men sen i terrängen så är det är ju vitt på kartan också. Det var ju fint löpstråk där. Så då var det bara att köra på. Så fick jag korrigera där lite på stigen sen för att komma in rätt stråk i grönområdet. Yes, det var allting om mikrovägval så att nu är ni helt förberedda på nosten också hoppas jag. Det börjar ju närma sig nu. Vi har ett avsnitt som kommer ut nästa vecka också så kommer gärna tillbaks då. Ni kan trycka på den här lilla subscribe-knappen om ni vill följa med oss ända fram nu. Sen så kan man också klicka i den här klockikonen om man vill ha lite notifikationer nästa gång. Och tryck gärna en tumme upp om ni tyckte det var kul att lära er om mikrovägval. Så får ni ha det bra till nästa vecka. Ses vi då. Hej då!